Ja, jag tänkte vi skulle titta lite grann på en nationell prov här. Och det här är uppgift 1, del 1, 2005. Och då har man en sån här tallinje här. Man har 51, man har 52, man har 53. Och så ska man tala om vad är det för någonting som pilen pekar på. Vilket tal är det? Ja, ta löst det så pausa filmen. Okej, nu har ni löst det hoppas jag. Om man tittar lite grann här så har man en del, två delar, tre delar, fyra delar, fem delar. Så det finns fem stycken delar här emellan 51 och 52. Om man tänker femtedelar då, för det är en femtedel mellan varje här. Hur mycket är det? Ja, men en femtedel, det är ju faktiskt 0,20. Så då kan man ju veta att en femtedel är 0,20. Då måste det vara 51,2 där, 51,4, 51,6, 51,8 och så blir det 52 där. När pilen sitter någonstans mellan 51,2 och 51,4. Så att om den är precis mitt emellan där, då borde det bli 51,3. Och det är det som är svaret.